Elitloppet. Försök 1 med 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet. Flera hästar krigar om täten till ledningen. 3 Brioni. 3 Brioni med 4 Define the World på utsidan. I rygg på ledaren. 2 Year in Review. Sedan har vi några längder ner till fjärde som är 6 Wishing Stone. Där som 5 1 Rapid Lebel. Våldsam körning ur den första svängen. Sida vid sida är de. 3 Brioni, 4 Define the World strax upp till 500 meters passeringen. Det blir då tredje inner för 2 Year in Review. Upp till 500-ringen, där har ledande 3 Brioni travat 500 meter. Oj, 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 06,6! En bit som första häst i andra spår, 6 Wishing Stone. Där som 2 i andra spår nu, 1 Rapid Libel, 3 ytter, 7 Lavec Kronos, avslutar 8 Libeccio Griff, 5 Revenda Moor. Där framme till att den ser vi 3 Brioni har fått 2 Year in Review. Nu på utsidan, vi har 4 Define the World. I rygg på ledaren, där som 2 i andra spår, 6 Wishing Stone. Är han på gång nu, fransmannen, med 1 Rapid Libel. Strax upp till 1000 meters passeringen. Mycket snabbt fram i vida spår nummer 1, Rapid Lebel. Brioni travade 1000 meter på 1.11,6. Då har vi återigen bättre fart på tillställningen. 3 hästar i bredd in i slutsvängen. Där 3 Brioni leder med 2 ger en review på utsidan. Fortsatt i spåren 1, Rapid Lebel. 4 Define the World följer i rygg på ledaren. Där som 5-6 Wishing Stone. Vilket upplopp vi har framför oss. Invändigt 3 Brioni. En bit ut i banan, Rapid Lebel. Även 6 Wishing Stone. Då har ett Rapid Lebel tagit över befälet fram som andra, 6 Wishing Stone. Ett Rapid Lebel där som andra, 6 Wishing Stone. Frankrike i första försöket, ett Rapid Lebel. Diskvalificerar nummer 2 Year in Review, Per Lennartsson, och nummer 5 Revenda Mor, Fredrik Larsson.